şey sak. Şaka stop. Allah. İslamofobist och det är anti-muslims. Islam. Vi lovar. Vi vill göra så här. Jag ber om att lyssna lite grann. Det är väldigt viktigt att vi heter olika personer. Det hör inte hemma i ett civiliserat samhälle. Det hör inte hem i Sverige. Påstå att det här tillhör tryckfrihet och saker. Jag vill verkligen att alla människor ska ha rätt och alla människor ska ha respekt. Och om man vill. Enligt Socialstyrelsen, om hämnden tas 30 miljoner i Sverige. Men hennes regeringar strider helt och emot på kristen justitieministern att omedelbart avskeda dessa misslyckade chefer. Det är dessa chefer som bär en stort att ni poliser aldrig mer ska behöva stå ut med något liknande när vi sitter i riksdagen. Vänta bro. Inga av de här partierna vill förbjuda frågor. Bästa som finns. Danimarkalı ırkçı Paludan İsveç genelinde gerçekleştirdiği Kur'an yakma eylemlerini kınama amacıyla burada toplandık ve miting gerçekleştirdik. Hem Paludan'ı hem de Paludan'a izin veren polis müdürlerini kınadık. Aynı zamanda polise yapılan saldırıları da kınadık ve polisimize destek gösterdik. İsveç'te Kur'an yakma eyleminin ifade özgürlüğü olduğu söyleniyor. Biz buna karşıyız. Biz bunu bir ifade özgürlüğü olarak görmüyoruz. Tam tersine bu tarz eylemlerin yasaklanmasını, bu tarz eylemlerin insanlara karşı nefret suçu olduğunu belirtiyoruz ve savunuyoruz.